Vi avbryter ordinarie sändningar för att ge er denna specialinsatta extra rapport. Zombies. Det har visat sig att det som tidigare troddes vara en ny influensa i själva verket är en zombiesmitta. Ingen vet riktigt varför vissa förvandlas till blodtörstiga odöda, medan andra bara får lite ont i halsen. Vår reporter befinner sig just nu i apokalypsens centrum, Ljungskile City. Över till dig, Leif, Lars-Åke, Kurt. Ja, tack för det, Kurt. Jag står här i Ljungskile, kaosens epicentrum. Och det kommer några mot mig här. Jag tror vi ska ta och kolla lite på dem här. Har ni någonting att säga om situationen här? Järnor! Järnor! Fatt, vi måste... Järnor! För helvete! Ja, så kan det gå. Men nu över till vädret. Björn, har du lust att ge oss vädret? Järna! Vad bra. Ja.